Ja, Victor Sheffield, det närmar sig slutspel och trodde du att du skulle behöva förbereda ditt lag på slutspel inför den här säsongen? Ja, men det gjorde jag faktiskt. Vi har satt interna målsättningar och det var att ta oss till slutspel och vi har faktiskt trott på det hela vägen. Så att, vi har vetat om att vi är nykomlingar. Det har varit en tuff första säsong, men tron på att vi skulle nå hit, den har varit orubbad. Vad är det som gör att ni ändå står som slutspelslag nu när grundserien är summerad? Nej, men jag tycker att vi har varit konsekventa i vårt försvarsspel. Vi har fått rätta till små detaljer och varit lyhörda för det och verkligen jobbat som ett lag. Vi har skickliga spelare individuellt, men samtidigt har vi kommit ihop från dag ett som grupp och det är det som har tagit oss hit. Hur ser förberedelserna ut nu den här veckan när det drar igång på torsdag? På fredag drar det igång. Nej, men just nu har det varit mycket förberedelser från oss i ledarstaben. Vi var ganska... Vi trodde det skulle bli Pixbo, så lite försprång där. Men det är att titta mycket och försöka hitta nycklar för att och kunna hota dem. Och sen försöker vi ha en bra träningsvecka bakom oss nu fram till matchen. Ja, vad säger du om motståndet Pixbo som ni fick? Det är en av de två stora giganterna på damsidan, så tuffast möjliga motstånd, men framförallt otroligt inspirerande att gå in i ett slutspel och få mäta oss med dem direkt. Har du själv någon slutspelserfarenhet som tränare? Nej, jag har kvalet förra året. Jag var med ett kval vi förlorade en gång innan, men det är första slutspelet för mig också, så att det ska bli jättekul. Ja, och det är väl det närmaste den här gruppen. De flesta i den här gruppen har kommit och spelat sådana här matcher kvalet förra året. Och det blev ju väldigt lyckosamt. Tror ni att ni kan ta med någonting från känslorna och spelet ni hade där? Jo, men absolut. Man lär sig hela tiden och utvecklas av allt, så det kan vi. Och sen har vi spelare som har varit med i slutspel och gått hela vägen i både i landslag och i SSL. Och vi har även i ledarstaben med André Jernberg som också har gått hela vägen. Så att vi har rutin som vi kan luta oss mot. Och sen handlar det om att hitta vår egen väg i ett slutspel också. Liksom. Så att jag tycker att vi har både rutin och nykomlingsentusiasm i en härlig kombination. Så att det ser spännande ut. Hur mycket tar man in från sådana rutinerade pjäser som har varit i de här situationerna förut? Det vore idiotiskt att inte ta in både deras kunskap och deras tankar om det. Och sen som jag sa så gäller det att liksom röra ner det i grytan med det här. Att det är många som går in första gången. Och så att jag tycker ändå att det är den mixen som gör att vi kommer bli farliga. Och du själv var på plats här igår när herrarna lyckades knipa match 3 och förlänga matchserien. Vad vill du se för publikstöd från Kalmar och Öland-folket? Nej, men vi har en fantastisk publik som är innebandyintresserad i regionen. Sen har de väl inte alla gånger fyllt upp när vi har spelat, men som sagt, jag tycker ändå att det har blivit bättre och bättre. Mot Torén hade vi en härlig stämning här, så att jag hoppas att folket sluter upp och att vi skapar en härlig atmosfär här. Det är ju fantastiskt att vi som förening kan ha slutspel både på herr- och damsidan. Det är ju fantastiskt. Tack Viktor och lycka till. Tack så mycket.